Jo, men vi här på Åland håller ju på sedan lång tid tillbaka egentligen med att försöka få en samhällsutveckling som är hållbar. Och det har vi ju gjort under århundraden och generationer. Och ett tecken på det, hur det här djupt det här sitter i det åländska folksjälen, det är ju att Agenda 21-initiativet implementeras väldigt ambitiöst här på Åland redan i början på 90-talet. Så nu när Åland senaste åren har gått in ännu mer ambitiöst för en hållbar utveckling i och med dels FNs Agenda 2030, men dels också ett eget initiativ om ett hållbart Åland till fullo senast 2051, så har det varit väldigt naturligt att det sker. Det är liksom en fortsättning på en lång historia. Och om man sätter då det i någon sorts Europaperspektiv och EU-perspektiv så blir ju EU som plattform en fantastisk möjlighet, alternativt en bromskloss. För Åland kommer aldrig någonsin kunna förverkliga sina hållbarhetssträvanden och hållbarhetsvisioner om inte omvärlden gör detsamma. Särskilt när det gäller frågor om vatten och miljö, men även sociala aspekter. Och då blir ju naturligtvis EU en möjliggörare för detta. Och där tror jag Åland och Finland tillsammans inom ramen för det nordiska samarbetet, men också inom EU, där Åland förhoppningsvis kan vara liksom en inspiratör för att Finland bär sitt goda hållbarhetsarbete vidare. Finlands kommission för hållbar utveckling har gjort mycket gott under nästan 25 års tid. Och det tror jag är något som vi förhoppningsvis kan förstärka tillsammans.